Camilla och Andreas tvillingdöttrar Nova och Saga fick diagnosen Dravets syndrom, en mycket ovanlig sjukdom. Nova avled när hon var 4 år och 2 år senare förlorade de även Saga. Efter att ha levt med den tuffa sjukdomen i så många år har de haft svårt att inse att sonen Milo är fullt frisk. Och idag är han ljuspunkten i den tunga sorgen efter 2 älskade barn. Och det här är Sagas rum. Den här fjärilstapeten är... Fjäril är syndromets symbol. Och lila är också epilepsifärgen. Så det är därför tonerna går i lila här inne och det är därför det är fjärilar. Så att det här rummet har liksom lite tanke så. Vi hade en tanke om att göra kontor här så att det fortfarande bevaras med tapeten men har en annan funktion. Vad tänker du när du kommer in här? Alltså jag känner mig lugn här inne. Jag tycker inte att det är jobbigt att vara här utan jag tycker att jag har kontakt med Saga här inne. Vi får tänka till lite hur vi tänker med det här rummet så får vi se om det känns okej för er. Ja, men så här. Jag vet ju att ni har fått gjort avkall på er absolut största intresse under många år. Så jag tänkte att vi skulle kanske väcka liv i det intresset. Därför har vi Erik, har jag ringt till han. Och han tänkte att han skulle hjälpa oss med det. Tjenare, hej Erik, hej. Hej. Tjena, hej Erik. Och när vi fick höra talas om er och vad ni har varit med om så känner vi att vi vill givetvis vara med och stötta er. Kan ni gissa vart ni ska? Nej. Ni ska åka till Bali. Det har länge varit drömmen. Fantastiskt, vad roligt. Va? Det har vi hittat helt rätt. Ja. Äventyr, djungel, dykning. Ni ska få göra massor med utflykter, äventyr. Och göra uppleva det tillsammans. Gud, det ska jag säga. Men nu ska vi visa upp deras nya hem. Ja. Och det ska bli så fantastiskt att visa Milo det här. Han går ju helt galen. Han kan bara kasta sig. Ja. Hej! Välkomna hem. Tack. Tack. Kom. Oh! Jag är så pirrig. Tjena! Han har fått en ny bil precis. Ja, jättefin. Det är så pirrigt. Det har varit några jobbiga timmar nu. Och kolla alla bilderna. Kolla, Milos. Kolla. Gud, det är verkligen så. Och den där favoritbilden också med Saga och Nova i Sverigeklänningarna. Gud, jag blir alldeles... Titta! Där. Pil! Vad fint det är! Saga och Nova! Dina systrar, Milo! Och mamma är där! Också. Där är hela familjen! Ja, vad fint! Och stort skrivbord, vad skönt! Det är precis som vi ville ha! Gud, jag blir alldeles... Det här var känslosamt! Ja, men gud! Det är inte så svårt att göra fint med så här fina bilder. Titta, ska vi titta här. Titta, Milo. Tapeten är kvar. Ja. Ja, det här är helt otroligt. Jag kan inte beskriva hur... Just med alla de här bilderna. Var det rätt beslut? Det var rätt helt beslut. Alltså, det här kunde inte bli bättre. Men det är ju inte riktigt allt. Vi har en hel våning kvar. Ja. Oh, yeah! Gud, vad fint! Vilket drömrum! Herrejösses! Wow! Wow, säger du, ja! Kolla, Milo, här ska mamma och pappa sova. Helt otroligt. Verkligen fångat vi, som vi knappt visste själva. Alltså, och den här tapeten var ju så snygg. Och lampan. Wow. Ja, lampan var också jättefin. Nej, men vi har väl fokuserat på att hitta en fristad. Gud, jag blir lugn bara av att gå in här. Vilken skillnad mot innan. Det var ingen, fanns ju ingen känsla i det här rummet. Åh, jag hade inte kunnat föreställa mig det här. Nej, inte alls. Men här vill man ju vara. Här vill man ligga och dras i söndag morgon. Mm. Mm.